Navigation drone Lori Nolfek. Inferno non si gusta spogliano ore. Morra, osso, corno. Io esco a spero di volantor. Burdhora, cucira, pobre. E un metale, posizione. Fanno io. Den 21 januari. Besiktig ett anmoda. Hems navigationsvarning 023. Utfärda den 20 januari. Mara Östersjön. Stockholms skärgård. Led vid Grönholmen. Ärdöppnad. Position. 5-9 grader. 2,7 minuter nord. 0,18 grader. 7,7 minuter ost. Navigationsvarning 022. Utfärda den 20 januari. Mellersta Östersjön. Inloppet till Visby. Ensi Visby halvledre. Är slocknad. Position. 5,7 grader. 38,3 minuter nord. 0,18 grader. 16,9 minuter ost. Hems navigationsvarning 09. Utfärdade 19 januari. Mellersta Östersjön. Gotland. Flytet. Grönlisborg. Flytet 06. Är i position. Från position. 5,7 grader. 42,8 minuter nord. 0,18 grader. 48,7 minuter ost. Hems navigationsvarning 08. Utfärdade 19 januari. I Landsav och Skärgårdshavet. Sydost om Öregrund. Medfyr Fårö Hällanhöj slocknat. Position. 6,0 grader. 7,8 minuter nord. 0,18 grader. 3,4 minuter ost. Hems navigationsvarning 364. Utfärdad den 23 december. I Landsav och Skärgårdshavet. Väst om Svartklubben. Ostkardinalbrick, Getviljen, är i position. Från ursprungsposition. 6,0 grader. 1,7 minuter nord. 0,18 grader. 4,7.